Okej, upp med... Fan vad härligt, tack så mycket! Den här är fin, ne? Jättefin. Ja. Satan, vilket jävla hugg. Det var det. Och få ner där på film. Sluta! Den är ju inte trött för... Vi får öppna den där. Den här är ju fin alltså, du. Ja. Nu ska jag så här, om du är lite... Till! Hopp, men... här i båten. Kolla på damen här. Vilken skalle. Vilken skalle. Och fin. Jeddal och i väg. Så kom, vi ska snabbt ta ett mått här. Oj, så fin. Ah, den var lite bättre. Den är fin. Den är fin. Det är en faktiskt jävla fin. Den var fin. Vänta, vad fan är det? Ja, den här är rätt fin. Jag trodde den var mindre. Jag tycker vi går tillbaka sen så vi kan täcka det hålet sen. För att här är mer fisk. Ja, det där är en femma. Ja. I alla fall. Den var lång, var den. Mm. Den var inte så fet. Han hade inte romma på sig.